Multiplayer Minecraft 1.8 pre-release. Awesome. Yeah. Köra legit då, såklart. Ja, ah, det är någon som redan påbörjat här borta. Vart? Vid träsket. Ja, vad är det? Fail. Hit the ground too hard. Och det här är alltså inte med några bucket eller något, utan det är, ja, det är helt utan mobs och allt. Ja, men alltså, jag dog med flyttar. Och jag kommer tyvärr inte visa er hur det funkar just nu. För att det var krångel för mig att komma in. Okej. Okay. Det är ganska lätt. Bara för handblast. Ja, bara för mig. Servern är ganska lätt att få tag på. Jag kan inte fan länka. Är det här äckelpäcklet? Fast just hela nu tänker jag inte visa IP'n. Hela Teletubbies. Jag är en Teletubbie. TV på magen. Hela TV på magen. Yeah. Vart är Johan? Yeah. Arman då? Vart är Johan? Jag ser som en armbrand, Jonas. Vart är Johan? Jag har ingen aning, Johan. Kom, jag TP'ar dig. Filmar du, Axel? Nej. Ja, TP är väldigt legit du kör då, ja. Jag filmar, Jonas. Det är lugnt. Oj, hjälp, vad händer där? Jag körde värsta lipa, zoop! Det finns lite nya kommandon. Ja, är det? Det finns... ett nytt kommando. Ja, ah, men du, nej, nej, men du, nej! Du! Okej, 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 förlåt, förlåt. Ah! Jag kör på fancy, det här är ju inte Minecraft alltså. Nu kommer en kraftgång här. Nu. För där så går det när man dödar mig. Tack så väldigt mycket. Snäll du är då. Försök bara vara snäll och vara snäll. Så bara blir man dödad. Just snyggt säger jag bara. Hur mycket wood har ni skaffat? Jag har skaffat 25. Oj. Alltså jag tycker vi går och explorar för snart kommer Endermännen. Ah. Och jag börjar skaffa lite sån här dirt bara det bra kom. Alltså jag har nog tänkt att gå och explora bara. Jag är fan med mig på lite äventyr. Kom här nu. Kom här grabbar, kom. Jonas, kan du bara ta mina grejer? Varför? Du får se. Här, ta bara mina grejer. Wee! Det är superfart. Oj, den växer i vattnet. Coolt. Vad växer öppnet? Game mode 1. Jag ska bara höja options. Video settings. Jaha, man kan hoppa igenom det. Right, nu sätter jag ljus så att jag ser. Har du gått runt eller vad? Ja, hur är bright? Jävlar, vilket berg det här. Här kommer nog Endermans bara som du vet. Flyg inte nå. Du kan inte ens flyga till. Nej. Jävlar. Vänta, jag ska bara skaffa lite wooden planks. Nej, där uppe är Johan. Varför är han alltid ett steg för oss? Vart är Johan? Uppe här där uppe. På berget. Nej. Vi gick random och så står han där uppe. På ett litet trä. Jag ser honom inte, men nej. Hej. Hej. Ja, men du. Johan. Vad gör ni? Jag vet, han dödade mig. Han dödade mig för att jag hittade honom. Men ska vi bygga vårt hus här uppe på toppen eller? Aj, Johan jag flög ner, det var fusk. Men du! Jag börjar bygga huset till varandra. Johan dog igen. Nej, jag träffade marken för hårt. Ja, du dum igen. Så. Jag vet inte vilket håll vi ska åt. Här uppe, Jonas. Andra sidan här, Axel.
Oj, hjälp, jag laggar lite. Axel bara, inte jag. Kolla om man ser så här. Connection ifall man håller in i tab. Oj. Då bäst. Johan, håll in i tab. Jag vet, jag såg det. Vilket är det han nya? Är bäst i hand som hostar. Vilket är det nya kommandot? Att man kan changea game mode. Vänta, har du givat det saker eller vad du gjort? Nej. Vi börjar med en miner då. För att jag måste dra typ. Alltså, det känns som att man slår dem, att man hackar mycket snabbare. Faktiskt. Spelar du in? Ja. Fail. Varför det? Man ska inte säga när man spelar in. Det är så lame. Inte som Daniel, han... Just vi är fyra stycken i den här gamekanalen. Vi är bara shit, är någon som är hungrig? Fem stycken i gamekanalen, det är bara fyra stycken. Oj, hjälp, jag är också hungrig. Och det är bara, ja. Vi är bara fyra stycken här just nu för att den femte gick och la sig. Seriöst, klockan är bara 10:50. Fan. Seriöst. Vilken lov. Är ni på huset? För jag tänkte som med lite kusiner. Lite kusiner, Jonas. Ja. Alltså man dör redan för år så borde man också få kött. Nej, får du bara jorda wool. Nej, det är en enderman där borta han dog. Nej, det är det de inte är. Det är bara massa får ute. Jag behöver kyckling eller en ko eller en gris eller vad som helst. De badar. Ja, ah, just det. Jag kan behöva lite ull. Yes, jag fick lite XP. Just det, jag har ingen aning om vad XP ni gör och så. Nu har jag varit vaken i 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 timmar. Det låter jättebra också. Helt utan energidryck. Det är fan nytt rekord. Sa du 20?